Filmovanför bänken. Så. Tappar inte kameran nu. Men lyssna ljudet. Alltså shit. Jävla läckert. Kom han gasa ju. Muddrar på fint. Så in i helvete. Det måste hon äta i. Två takts. Tolvan. Han kommer aldrig där vid. Jag är frågan om att komma hem med oss med det här. Nej, han är lite bunden till det här stålet. Rälsen. Det där låter lite högt. Ja, håll för Petter. Det är helt okej. Okay.